automation, technology, big data is allowing us to be more human. So everything needs to be connected. You need to find the networks where you absolutely need to be. Think creatively, go for divergent. Don't be a corporate zombie. Eventet hittills har varit över förväntningar. Jättekul att se så många här. Det händer alltid något nytt varje år. Trender, några nya produkter, några nya tjänster. Det är bra talare, bra hög nivå, intressanta ämnen. Hur man ökar kreativiteten i den så snabbrörliga värld vi lever i, det tar jag med mig från idag. Vi behöver öka andelen underrepresenterade minoriteter. Inte bara för att det är bra för våra affärer, utan för att det är rätt sak att göra. Vilka litar vi på då? Är vi trovärdiga i vårt budskap? Säger våra kunder samma sak som vi säger om vår produkt? En grej som jag har lärt mig, det är viktigt att ha koll på bilden av sig själv. Man ska vara annorlunda och det är det som jag har anammat. The winner is Arcel. Vi är väldigt stolta allihopa. Det känns liksom i grunden stolthet känner jag i alla fall. Det är fantastiskt. Det är på riktigt. Kolla. Fantastiskt. Det känns väldigt hedrande. Kristina! Jag har hittat det jag tror på och att jag har fått pris och motivering för det. Det känns fantastiskt kul. Välkomna till The Sales Conference 2019!